Lördagen den 7 december klockan 18 kommer Smyrnas kvinnor, Swim, att arrangera en välgörenhetsgala kallad Herrens julbord. Galan är för alla, både män och kvinnor, och vi hoppas att många par kommer att delta. Det blir en massa god mat och underhållning av professionella sångare, och vi klär upp oss i våra allra finaste festkläder. Galan börjar klockan 18 på församlingsvåningen och håller på till klockan 21. Förutom att vi äter gott och blir underhållna så har galan ett viktigt syfte. Vi samlar in pengar till byggandet av en kvinnoklinik i Uganda där mödrar gratis kan få föda sina barn och där de nyfödda kan få vård. Fattiga blivande mammor i Uganda är i ett desperat behov att under graviditeten få tillgång till en fri klinik där de också kan få föda sina barn. Så, boka in lördagen den 7 december klockan 18 för välgörenhetsgalan Herrens julbord. Köp biljetter snarast, för vi behöver få veta hur många vi blir. Swisha 200 kronor till 0704 160612 eller ta kontakt med Sandy Lindstedt. Par kan köpa två biljetter för 300 kronor. Man kan också köpa biljetter i informationen på Kyrktorget i Smyrna. Alla pengar går oavkortat till Mom & Baby Clinic-projektet. Hjärtligt välkommen, hälsa Swim-teamet, Smyrna Women's International Ministry. The room grew still as she made her way to Jesus. She stumbles through the tears that made her blind. She felt such pain, some spirit.